Tjena allihopa, Danne här. Och denna gång är vi tillbaka med lite med SG. Jajamän, lite enformigt kanske. Kanske behöver lite utchatta med SG och runt 30 SG-videos, inget annat just nu. Så jag kommer försöka börja med lite annan gamers, bland annat Mindsea. Jo, sen har jag en ny server som också kommer visa. Ni kommer få se på mina senare videos. Och oj, nu fick vi inte en jättebra start. Men i alla fall. Men jag vill hitta något nytt. Lilla typ det lilla extra. Jag vet inte fan. Jag vill i alla fall kunna hitta något nytt game mode inom Minecraft. Men skit i det. Vi kör Swag Games nu. Och jag kommer såklart fortsätta att lägga upp Swag Games. Det är ju klart. Det är inte att jag kommer sluta med det. Ni kan vara lugna. Men i alla fall hitta något mer att spela. Jo, vi... den här videos görs så har vi jättesnart 500 subs och det är riktigt trevligt. Oj, jag fick en hel del saker. Det var ett tag sedan jag körde på MCSG just. Och jag vet inte om jag saknat eller inte, men det är väl helt okej. Det är ungefär samma, det är, ja, ni får se vad jag menar. Men vi ska se på gamet. Jo, men tack för alla nya subs och allting. Också nått 10 000 på min första, på en video nu. 10 000 visningar som är riktigt trevligt. Den har över 100 likes också. Det är min första som har fått över 10 000 visningar och över 100 likes. Så ett stort tack till det också. Ni ska jag är jävligt glad att ni verkligen gillar mina videos och allt. Och nu kommer jag försöka börja sätta lite extra. Ni kommer kanske märka, vissa av er i alla fall, vad jag menar med det. Det är väl att jag kommer försöka få så bra kvalitet på videorna. Försöka vara lite mer seriös på själva kanalen. Jag är inte så här oseriös som ni tror det, men fixa till allting så det ser snyggt ut. Inte så här bara gör video, spara, lägga upp. Nu ska jag försöka börja utveckla lite. Men i alla fall. Har jag något speciellt att snacka om? Jo, just det. Jag har fan en Facebook page, fanpage, och det har jag säkert berättat. Och jo, jag kommer ju skriva så här typ ibland vilka servers jag kör på, kanske ni skriver olika saker som hänt och så vidare. Ni borde verkligen gå in och gilla den om ni vill vara tidigt med sina videos och så vidare. Vänta lite nu, så bara den här snubben. Nej! Lägg av! Jag failade ju totalt. Nej, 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 bränn inte upp sakerna. Bränn inte upp sakerna. Tack, så den var jävligt bra armor också. Tre pilar mot... Ja, jag var ganska säker. Kunde jag egentligen bara kutat på och plocka snubben med en gång. Men istället ska jag försöka med någon jävla hokus pokus trick och... Tänd eld på honom. I alla fall, hur många är kvar? 13. Helt okej. Jag har inte varit vid blodbadstället riktigt, så det är... Det är jag faktiskt nöjd med, för vi har ju rätt så bra armor också, så jag ska inte klaga. Jag antar lite mer fighter hitbart, och för att få så bra gameplay som möjligt ska vi nog ha ganska mycket fighter och så vidare, för det är det som gör det mest spännande och det är det som gör det mest roligt också. För spännande är bra, antar jag. Jo. Nu måste jag tänka vad... Och jäklar vad folk dör. Nu är bara, what the, 8 kvar bara. 7, vad är det som händer? Damn it. Okej, die fight. Okej, det är den väl inte funka. Okej, kom in. Upp till bättre ställe att titta eld på. Men de... Skjut på han, vi måste plocka han. Bra! Det där var bra, för 2 mot 1 kan vara lite jobbigt ibland. Men där, kolla runt. Ät så att vi har hungern uppe. 2 mot 1 kan vara jobbigt ibland, men denna gång blev det ingen större fara. Och... Jo, det gick bra helt enkelt. Här, vi kan ta på oss boots också. Vi har en diamond också. Oj, det finns en hel del saker vi behöver. En boots och slänga ut dem i bara en halv armor. Det var faktiskt rätt så bra gjort.
Det var bra att vi dödade dem där. De där kunde bli riktigt starka. Och jo, ett plus för det. Här, nu är vi ganska så sett. Iron Sword, bra armor. Dock så, nej. Vi går vi bränner upp lite saker, det gör vi. Här. Nu kan vi få bort allting vi verkligen inte behöver. Och det är väl ingenting som vi behöver just här, förutom diamond och det där. Men det är typ 5 kvar, är det inte? Jo, 5. Så 2 till och deathmatch. Jo. Och sen lite en negativ sak med MCSG just nu, det är att det börjar bli lite mer lag på servrarna. Och det gillar jag inte, för jag klarar inte riktigt att köra. Eller just nu har jag inte märkt av någon lag, men det brukar vara lag. Till exempel massor med rubberband, så att när man slår om så kommer tillbaka. Och det är rätt så irriterande faktiskt. Men den här gången har jag inte känt av något speciellt, så det tackar jag för. Kolla bakom. Jo, det här borde gå rätt så bra, men det kan nog finnas någon bra snubbe kvar, för om vi kollar på hur många som dog, så borde det vara någon med bra armor som är kvar. Där var det eld och 2 snubbar. Nice. Det är bra om vi tar ut, den ena snubben där ser riktigt stark ut, tror jag. Okej, han såg rätt stark. Han hade ingen chestplate, jag bara drev. Nu måste vi döda honom. Det här vill vi... Vi vill ta död på honom. Nice! 2 diamonds! Trevligt. Trevligt. Sen är bara i lite saker. Nu 3 diamonds. Och vi vill... Är det något speciellt här? Vi vill inte... Okej, vi bara tar ut den här snubben så slipper han ändå få de där sakerna. Så det är ingenting vi behöver bränna upp. Det där gick inte lika bra, hör du. Och nu vill jag faktiskt... Men vi dissar dig då. Nej, det gör vi inte. Vad tänker du med? Han tänkte att göra någonting. Vad är du letar efter? Jag känner att du inte lyckas, unge man. Bättre lycka nästa gång. Tack. Nu måste vi verkligen gå och göra Diamond Sad lite snabbt. Och vi vi kan göra massor med pilar också. Vi måste skynda oss, det här är viktigt. Det här är faktiskt jäkligt viktigt. Kassa bort lite. Där kan vi kassa bort så vi får plats med allting. Pilar. Det här 21 sticks bra, jag trodde. Jag blev nästan timdesen på om vi hade mat. Fast det var inget större att oroa sig om. Så där. Nu borde vi egentligen vinna om det inte blir något riktigt konstigt. Fast han fick en kill. Så vi får se. Okej, han hade helt okej saker, men det är inget vi borde egentligen ha större problem med. Här, ladda upp P-bog innan. Skjut nu. Nej, det vill jag inte. Så där, nu vinner vi. Nu vinner vi. Bra. Första tagningen på SG idag. Så ja, det var trevligt. Vi vann första gången, så det gick snabbt att göra videon och ja. Tack för att ni kollade som vanligt och lämna en like och allt. Ni vet själva vad ni ska göra. Ja. Om ni såklart vill det. Vi ses nästa gång. Hej då.